Ja, Agneta Fältskog, det här är toner för dig, eller hur? Ja, det är det. Sommar, sommar, sommar. Ja. Du tycker om sommaren väl? Jag älskar sommaren. Ja, för ja. Du sjunger om den. Du har sjungit om den på en platta förut. Ja, just det, förra sommaren, ja. Ja, En sommar med dig heter den. Mm. Den kom inte på Svensktoppen, den. Tyvärr. Men nu har du kommit med en låt som heter Fram för svenska sommaren. Mm. Och den kom på Svensktoppen, den. Det var verkligen roligt. Mm. För vi är framme vid fjärde plats, och där är du. Ja, vad kul. 28 poäng fick du. Jaha. Vad är det här för låt? Du, det är en amerikansk låt som har fått text av Carl Gerhard Lundqvist. Mera känd som Lille Gerhard. Ja, just det. Ja. Och nu så befinner du dig, ska vi berätta det för lyssnarna? Jag är i Kalmar. I Kalmar? Ja. Och vad gör man där? Ja, jag är en film om Skyldsylväng. Se där, Skyldsylväng. Ja. Han... Slagerkompositören. Ja, honom känner väl alla till. Och honom minns du också? Ja, så där lite grann. Tycker du om hans gamla låtar? Ja, de är jättefina. Jaha. Ja. Kände du till dem förut? Ja, man har nog hört en del. Fast man känner inte till verserna med refrängerna man har hört. Mm. När får vi se den här filmen? Jag tror att det blir i september någon gång i början. Och den kommer i tv då, ja? Ja, just det. I färg. Ja, och när du inte håller på med den, vad gör du då? Då sover jag. Nej, jag är ute på sommarfon nu också, vet du. Jag har sjunger i parkerna. Tillsammans med? Bertil Bertilsson och Hans Medberg. Och Bertil han sjunger ju inte, men han snackar ju det mesta. Pratar desto mer? Ja. Vi tänkte bara väcka det här på söndag förmiddagen och tala om att det gick bra. Det var en jätteskön väckning. Ja, och gratulera. Ja. Ha det så bra. Ja, tack ska du ha. Hej. Hej då.